idag hade jag tänkt att vlogga. För idag så ska jag först och främst jobba lite, spela in video, spela in musicalis, redigera, svara på mail och sånt vanligt jobb som man måste göra varje dag när man är youtuber och influencer. Och sedan så ska jag åka till Gekos och julshoppa! Yay! Alltså det ska bli så kul. Jag är så extremt taggad på att julshoppa. Jag ska handla julpynt till studion. Jag ska handla julklappar. Och sen så ska jag väl typ shoppa allmänt roliga saker antar jag. Eller tråkiga saker också. Kanske för den delen. Men först och främst innan vi åker till Gekos så måste jag ju faktiskt jobba. Så jag ska börja med att gå ner i studion. Så vi ska gå ner i studion. Och så ska jag börja med att spela in en video. Jag behöver mina rullskridskor till det. Ni har redan sett den här videon. När denna videon kommer upp. Jag ska spela in hur man byter hjul på rullskridskor. Då behöver jag den här väskan också. För där har jag hjul och grejer. Allting jag behöver. Och efter det så behöver jag spela in lite musicalis. Och sen så åker vi till Gekos. Nu har jag spelat in massor med musicalis. Så nu är det dags att klä på sig alla ytterkläder. Och så ska vi åka till Gekos. Äntligen. Det ska bli så kul att julshoppa. Det är dock lite tidigt att julshoppa för mig. För när ni ser den här videon så är det december. Men för mig så är det mitten av november. Så det känns lite konstigt. Men jag är ändå jättetaggad. Nu är vi äntligen framme och vi ska hämta en kundvagn och sen går vi in och börjar shoppa. Nu är vi då inne här i Gekos och vi ska börja kolla här i början för där har de lite julsaker. Så vi ska börja här och kolla på lite julsaker. Jag vet inte riktigt vad vi behöver för julsaker. Men jag tror att det är typ mest så här roliga saker, typ prydnadssaker och sånt som jag ska ha i studion som jag kommer behöva. Annars tror jag faktiskt att jag har det mesta. 10 kronor. Kolla här, vad fina. Åh nej, det är dåligt ljus i kameran. Den upp och ner på också. Kolla vad fina. Åh, titta vad fina de var. Och så finns det i silver också. De ja, det var ju de jag höll upp. Som jag sa var så fina. Jag älskar ju guld och rött. Ska vi ha såna? Vi ska ha såna tydligen. Och snygga. Kolla! Jag dör. De här är så söta. Alltså jag vill typ ha de här. Men jag vet att jag inte kommer använda dem så mycket som jag vill. Tyvärr. Kolla, den här tröjan hittar jag. Det står Baby it's cold outside. Och den måste jag ha. Den var så fin. Vi ska kolla på lite julkläder nu tänkte vi. Kolla, här finns asmycket snygga tröjor. Den här önskar jag mig. Har jag sagt till mamma att jag vill ha en julklapp. För den är så fin. Nu kommer vi till den roligaste delen av alla leksaker. Alltså jag ska handla massvis med julklappar här på leksaker. Och det är det roligaste att shoppa helt ärligt enligt mig. Jag tycker det är askul att shoppa leksaker. Så jul är ett väldigt bra tillfälle för mig att shoppa massvis med leksaker. Nu är vi typ klara på leksaksavdelningen. Och tyvärr så kan jag ju inte visa er vad jag har köpt här. Eftersom att det är julklappar. Och jag vet inte ifall någon av dem skulle liksom råka klicka upp min video. Eller för sig att gå in på mina videos. Det vet jag inte. Så det är ingen bra idé att jag liksom visar det. Men mamma sa så här. För hon tog den största vagnen. Och hon bara nej jag kanske inte skulle haft så stor vagn. För vi ska inte shoppa så mycket. Men alltså vagnen är typ full. Men det är också för att vissa grejer typ lite större. Sen har vi proppat ner våra vinterjackor i den också. Men det var nog ganska tur att vi tog en sån stor vagn tror jag. Och nu ska vi nog bort till julsakerna. Nu har vi kommit till julsakerna. Alltså bara kolla vad jag hittade. Jag älskar isbjörnar. Det är mitt favoritdjur. Så söt. Men den fanns även i mindre. Och den var typ ännu sötare den mindre. Alltså bara kolla. Den var hur gullig som helst. Jag funderar typ på att köpa den här. Åh nej. Jag vet inte om jag ska köpa den eller inte. För jag har shoppat så mycket julklappar att jag känner mig väldigt punk. Men vi får väl se. Kanske den var gullig i alla fall. Något julpynt måste jag köpa. Alltså jag har alltid drömt om att ha sånt här hemma. Det är så fint och det ger så mycket julkänsla. Och mamma har tydligen också alltid velat ha en sån. Så vi ska köpa en sån.
äntligen, det kommer bli så fint. Jag har hittat jättemycket fina saker som jag vill köpa, men det finns alldeles för mycket. Så jag vet inte vad jag ska köpa, för här har vi lite lyktor och grejer, dörr. Det finns så mycket fina saker, verkligen. Och jag tänkte lukta på det här. Kolla det här ljuset. Hoppas det luktar gott. Åh, det luktar asgott. Mamma, det här önskar jag mig i julklapp. Detta ljuset. Lukta. Det luktar jättegott. Jag blev förvånad. Det luktar pepparkaka. Ja, det är ju pepparkakslukt på det. Mamma sa att vi behövde en ny kastrull. Och självklart så måste vi då ha den här. Den heter Julia. Precis som jag. Den måste vi bara ha. Om den inte var alldeles för dyr, det vet jag inte. Den är säkert jättedyr. Bara för att den heter Julia. Nu så står vi vid typ mat, eller vi står vid kakor. Och jag börjar få så ont i ryggen och mitt höftben. För igår så hade jag ridning och då red jag en häst som jag aldrig tidigare ridit. Och det var så annorlunda jämfört med de hästar jag brukar rida. Så att jag var liksom lite så här ovan, om man säger så. Och han tvärstannade framför hindret när jag skulle hoppa, så jag trillade av. Jag klarade mig ganska bra, men jag har jätteont i ryggen idag och jag slog i mitt höftben. Mitt höftben var det enda jag slog i. Och det gör väldigt ont. Och min rygg börjar göra jätteont. Så att jag tror att vi får vara klara snart. Men vi skulle typ äta innan också, innan vi åker hem tror jag. Men först ska vi handla klart alla julklappar. Sen ska vi äta, sen åker vi hem. Nu är vi egentligen helt klara. Jag kan inte visa hela vagnen. Jag kan visa halva. För på halva delen så ligger mycket julklappar. Men på halva så ser man inga julklappar. Så vi ska se. Här. Här kan ni se hur fullt det verkligen är. Det är helt sjukt. Vi har aldrig någonsin handlat så här mycket. Men som sagt, det är ganska mycket stora grejer. Jag tror att det är därför. Men nu så ska vi bort. Kommer jag emellan här? Så. Nu har vi äntligen shoppat klart. Och ja, ni kan få se lite grann så här. Ni ser att det är extremt mycket saker, men typ alla julklappar är klara nu, vilket är superbra. Nu sitter jag i bilen, vi är äntligen klara och vi fyllde hela bagaget och vi fick till och med sätta en påse här bak någonstans. För att det fick inte plats i bagaget, det är helt sjukt vad vi har hoppat. Men vi är många i vår familj, alltså bara jag har liksom 4 syskon, vi är 5 barn. Sen har jag liksom syskonbarn och sådär också, så att vi är väldigt många. Men nu är jag klar med alla julklappar förutom en till en kompis. Men det vet jag vad jag ska köpa, så det är rätt skönt. Men nu drar vi hemåt. Nu är jag hemma igen. Jag har packat upp alla mina saker och precis spelat in en haul-video, en Gekos haul, som kommer komma upp ganska snart efter den här videon. Så jag hoppas att ni kommer vilja titta på den och se vad jag köpte. Men jag hade faktiskt tänkt att avsluta vloggen här, eftersom att jag vill att den här vloggen ska vara i julfeeling och julfokus. Och det jag ska göra nu när jag är hemma är i princip bara att redigera och jobba. Så jag tänkte att jag faktiskt ska avsluta vloggen här. Men jag hoppas att ni har tyckt om att följa med mig idag. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!